Ni tittar på Expressen som just nu rapporterar om att en 49-årig IS-kvinna, ni ser henne här i bild, Lina Ishak, hon åtalas för grov krigsförbrytelse. Det är då hon misstänks för att ha använt sin son som barnsoldat från att han var 12 år tills han fyllde 15. Det är misstankarna alltså och hon misstänks då ha tagit med sin son till Syrien 2013. Hon står nu åtalad för att använt honom som barnsoldat mellan åren 2013 och 2016. Alltså. Och detta är första gången åtal väcks i Sverige för brottet krigsförbrytelse genom användande av barnsoldat. Åklagarna har bedömt gärningen som grov, bland annat med hänsyn till att kvinnan har haft ett särskilt ansvar för pojken. Att han rekryterades och användes som barnsoldat av en terroristorganisation som tillämpat en krigföring som varit synnerligen hänsynslös och brutal. Och dessutom att pojken användes för stridsuppdrag och utrustades med militära vapen samt att han genom gärningen försatts i livsfara. Lina Ishak förnekar dock alla anklagelser men hon kommer alltså nu ställa sin förrätta då hon åtalas för grov krigsförbrytelse och folkrättsbrott efter att ha tagit med sin son till Syrien 2013 och sedan använt honom som barnsoldat enligt misstankarna.